Right, Ardrängarna har att jag säger till dig som jag säger till Sven Fornling. Två matcher, andra ronden, två knockouts. Hur känns det? Ja, det är vad jag förväntar mig. Jag har tränat för knockouten, så allt annat har varit en besvikelse. Hade ni gjort upp om det innan att det skulle bli likadant som på debuten? Ja, han tog första ronden och jag tog andra ronden, så det är exakt samma. Jag ger han det, han fick ta första, så vi tar andra. Ja, det är bra, han är ju lite kortare än dig, så du får ge han det. Hur har uppladdningen för denna fighten varit? Underbar, perfekt. Ja, allt har varit, ja, kunde inte varit bättre uppladdning. Ni har kört hemmastad Malmö, gissar jag på. Var vi tränar? Ja, precis. Ja, vi tränar, och vi pendlar lite till Ystad och tränar med armarna där också, crunch. Hur känns det att plötsligt ta steget från amatör till proffs? Bra, det är det jag har velat hela tiden, så det är lugnt. Du hade en bra karriär som amatör, var, som säger, lite kort, och det syns ju att det är detta du vill ut efter. Yeah. Hur är planerna framöver? Jag vet att du har ett hektiskt schema just nu. Yeah. Det stämmer. Ja, jag tar varje match som du kommer och med fokus på nästa. Det är inga konstigheter. Det var en stark performance. Riktigt bra jobbat. Stort grattis. Lycka till framtiden. Tack.